Hej, jeg heter Jonsson Buskestø, og er lærer til Landgerve som flåteknikere. Faktisk selv flåteknikere opptakkravene til at du har 19. flokk, og annars dyktig i hånden, jeg har vidt og kil, og råkning, fysikk og alt det som er til. Og det som et lærer som hun teker nemlig 4,5 år til nok slunche, men det är spännande till att du börjar praktik i Förjön och i Köpenhamn och i Utlanda vi ska till. Som helt är det en ölla spännande uppbygging, ölla fjällbrott. Och hvis du har AH i flåmekanik så vill jag anbefalla dig att föra ny och täcka grundskoja och i flickteknik och det tar alltid 20 veckor. Och så varst du akkurat om flickving är till. Hvis det är till så är bara söka på en vägen och släppa in och lära. Les meira om hva du kan lese og lære i Førjun av les.fo.